Hallå där! Välkommen till Aktieanalytikern. Ja, jag brukar ju normalt sett säga att jag bryr mig inte så mycket om vad som händer på enskilda dagar. Jag har ett undantag och det är om det händer någonting väldigt speciellt. Jag brukar göra en video när portföljen slår nytt rekord. Antingen uppåt eller neråt. För dagen alltså. Procentuell förändring på en enskild dag. Det är ingenting som egentligen säger någonting om vad som händer på lite längre sikt, såklart. Det är därför jag inte vill fokusera på det. Men rekord är ju ändå rekord. Så därför så tycker jag att det ändå är en, ja, tillräckligt för att göra en video om. Ja, det var ju så att den amerikanska centralbanken igår höjde räntan som väntat med 0,25% och det hände inte så mycket där. Jag hade ju en liten livesändning där för att följa utvecklingen. Hände inte mycket. På presskonferensen efteråt så visade sig att ja, centralbankschefen uttryckte väl någonting i stil med att vi börjar se att inflationen rör sig åt rätt håll och att ja, det tolkades i alla fall in som att det kan bli lite lättnader framöver vad gäller räntehöjningar och sådär. Och det gjorde börsen på gott humör. Det smittade av sig på Stockholmsbörsen idag. Och börsen fick riktigt glädjefnatt får man väl säga. Sprang iväg här 4,21% plus idag. ECB, alltså Europeiska centralbanken, höjde räntan 0,5 procentenheter idag. Men även det var precis som väntat. Det gick, ja, jag vet inte riktigt om börsen tolkade det på något positivt sätt, men det gjorde den uppenbarligen. Ibland så kan det vara lite lurigt att förstå vad marknaden egentligen reagerar på när allting presenteras så som förväntat. Ändå blir marknaden väldigt glad. Nåväl, marknaden blev väldigt glad om börsen gick alltså upp 4,21% idag, torsdag, den 2 februari. Och det fick ju då även fart på min portfölj. Som då, och därav denna video då. Det är inte börsen som gick upp 4,21%, det är inte det som är själva grejen, utan förra gången, alltså jag för inte någon stenhård statistik på det här, för jag tycker inte det är så viktigt egentligen, men vad jag kom ihåg och vad jag lyckades hitta bland mina videos så har jag nämnt i alla fall den 10 november nämnde jag att jag hade en börsdag där det tydligen gick upp med 12,87%. Som då var det högsta, åtminstone vad jag kom ihåg då. Jag tror inte det har varit någon dag sedan dess som har haft den typen av uppgång eller nedgång för den delen på en enskild dag. Så idag så gick den upp ungefär 2 procentenheter till. Mer än det gamla rekordet alltså. Portföljen gick upp med 14,81%. Och det var ju väldigt trevligt såklart. Men återigen, jag drar inga stora växlar på vad som händer på en enskild dag. Jag investerar ju som många av er vet på 1 till 2 års sikt. Och det är också så jag tänker, vart tar börsen vägen på 1 till 2 års sikt? Det är så jag hela tiden funderar. Vilka aktier kan jag placera i för att de ska kunna stiga på just den här tidshorisonten då. Eller tidsperspektivet. Så att jag funderar liksom aldrig i närtid vad som ska hända med börsen eftersom jag anser att det är omöjligt att veta. Så därför funderar jag inte så mycket på det. Utan det är mer bara ett konstaterande att börsen gick upp väldigt kraftigt just idag. Det har den förvisso gjort under året. Vi är ju drygt en månad in här på 2023 och börsen har ju haft väldigt många uppgångsdagar. Totalt sett har börsen gått upp med drygt 13% hittills, vilket är väldigt mycket på bara drygt en månad. Stockholmsbörsens breda index alltså. Ja, i vilket fall som helst. Min portfölj gick upp med 14,81%. Det har ju dels då med de aktierna som jag har i portföljen att göra såklart. Många aktier som har stigit bra idag, kan väl nämna några som sticker ut. Meta som lämnade rapport igår efter börsens stängning fick alltså först effekt på dagens börs då. Meta är ju alltså det företag som äger Facebook och Instagram. Till exempel, marknaden tog emot deras rapport bra, aktien steg med
drygt 23% står det väl. Ja. Och det är ju, får man ju säga, en väldigt kraftig uppgång för ett sånt stort företag på en enskild dag. Det höjer lite till ovanligheterna, får man ju säga. Att mindre bolag kan sticka iväg mycket procent, det händer ju lite då och då. Men just större bolag på det, i den storleken, det är inte så vanligt. Drygt 23% är alltså, det var väl den som stack iväg mest. SBB gick upp med drygt 14%. Det är ju inte så illa det heller. Hade vi någon annan tvåsiffrig rackare? Balder gick upp med 11,5%. Ja, sen var det många andra som gick bra också. Så att det finns liksom ingenting att... Ja, överhuvudtaget många aktier i min portfölj har utvecklats oerhört bra under det här året. Och sen kryddar jag dessutom med belåning, vilket då innebär alltså att jag köper fler aktier för lånade pengar. Har jag fler aktier och de stiger i värde så blir det ju ännu större, så att säga, vinst till mig då. Och det jämförs ju med mina egna pengar. Så att det blir ju en extra effekt av belåning. Jag ska inte gå in på det i detalj, men belåning gör ju att har man då aktier som stiger så stiger, så att säga, den procentuella avkastningen ännu mer. Men det är ju likadant neråt då såklart. Det ska man ju vara noga med att påpeka. Ja, så fantastisk utveckling på en enskild dag att det kan bli så. Dock steg inte alla aktier. Jag hade faktiskt, nu ska vi se, tre aktier som föll idag. Så att, men trots det så var alltså portföljen upp 14,81%. Och i år så är portföljen upp någonstans, ja nu hade jag inte siffran exakt framför mig, runt 80%. Är portföljen upp hittills i år på drygt en månad. Och det är ju egentligen, så som jag ser det i alla fall, en mer imponerande siffra än vad en enskild börsdag står för. Så att det har ju varit en fullkomligt lysande start på det här året för min del. Och det beror ju på att jag har haft en strategi sedan flera månader tillbaka där jag har ju så att säga gjort min egen analys och jag har kommit fram till att i takt med att inflationen sjunker, vilket jag då har trott att den ska göra, så kommer räntehöjningarna att avta, då kommer börsen bli gladare. Lite förenklad analys av läget, men det är ungefär så jag har tänkt i flera månader och jag har också investerat då baserat på det. Och kryddat portföljen med belåning för att jag ansåg att börsen var så lågt nere. Många aktier var lågt värderade och att jag genom att belåna skulle kunna köpa fler aktier till min portfölj och därmed få en, som någon uttryckte det, en riktig katapultportfölj den dagen som börsen får för sig att vara lite mer positiv. Och det är precis det som har varit min tanke. Och jag har liksom inte brytt mig om vad någon annan har sagt eller tyckt eller tänkt. Hade jag gjort det så hade jag inte haft den här strategin, för då hade jag inte vågat det. För det har varit väldigt mycket negativa tongångar. Det ska till en ny botten, börsen ska neråt först innan den ska upp och så vidare och så vidare. Och så har det inte riktigt blivit, kan man ju säga. Utan jag har följt mina egna tankar, som jag alltid gör. Oavsett vad andra tycker och tänker så tänker jag själv och agerar ut efter det. Så är läget och det har som sagt gett oerhört bra betalt här under inledningen av året. Det är ju dock inte samma sak som att det kommer fortsätta så. Utan det här är ju dagsfärskt. Det är nu det har gått så här bra. Jag gjorde en video här vad jag tror om fortsättningen på börsen i år. Så den kan du kolla på om du vill. Jag har gjort den idag också. Jag har gjort en liten försiktighetsåtgärd som jag pratade om här tidigare för några dagar sedan. Och det är ju att jag har inte använt mig av mer belåning. Jag drog alltså i handbromsen. Jag bestämde mig för en viss nivå av belåning. Och däröver tänker jag inte använda mig av belåning även om jag har möjlighet till det. Utan jag låter bli och låter portföljen så att säga växa vidare. Jag använder mig alltså av den belåningen som jag hittills har gjort. Men jag använder ingen ytterligare belåning.
Så lite försiktighetsåtgärder har jag väl vidtagit, om man nu uttrycker det så. Men det är fortfarande en stor risknivå i portföljen, så skulle det på något sätt utvecklas annorlunda och vi får ett ras så kommer min portfölj rasa kraftigt. Så enkelt är det. På grund av att jag har belåningen med i bilden. Men hittills i år så har den hjälpt mig väldigt bra. Och den här avkastningen går ju som sagt inte att klaga på. Men alltså min grundinställning är ändå att det finns mera positiva krafter i börsen än negativa. Så att jag sitter inte här och säljer av aktier nu, utan jag fortsätter på den inslagna vägen. Nu är vi ju mitt i en rapportsäsong också, så det kan ju ha stora effekter här också. På hur saker och ting kommer att utveckla sig. Om några veckor så kanske jag har en annan åsikt om någon aktie i alla fall, som jag eventuellt då skulle vilja avyttra. Men jag tycker fortfarande det finns potential uppåt i enskilda aktier. Sen exakt hur börsen kommer gå som helhet, det är ju alltid lite vanskligt att säga det. Men som sagt, jag lutar mer åt det positiva än åt det negativa om vi tittar på resten av året alltså. Däremot så kommer det ju inte innebära att börsen går uppåt varenda dag. Absolut inte. Utan vi kan säkert få se lite tillbakagångar också. Framförallt efter en sån här positiv start så kan det mycket väl bli så att det kan bli en och annan rekyl neråt. Det vore väl inte helt omöjligt. Men det påverkar liksom inte mitt sätt att se det, utan det är därför jag alltid tittar då ett år framåt ungefär och försöker liksom skissa på det. På det sättet så behöver jag inte bry mig om vad som händer så mycket i närtid, utan det är bara om någonting väldigt speciellt händer i närtid, om någon aktie kanske springer iväg oerhört mycket på kort tid. Då måste jag ta ställning, ska jag ha kvar den eller inte? Eller om det händer någonting i något bolag som jag inte kände till alltså sen tidigare, någonting som förändrar läget liksom, som förändrar min syn på bolaget i fråga och därmed aktien kanske. Och då vidtar jag såklart åtgärder, men annars så är min blick liksom lite längre framåt och investerar nu baserat på vad jag tror att börsen kommer landa någonstans, ja, om ett år ungefär. Och anledningen till det är ju helt enkelt för att jag vill köpa innan marknaden reagerar. Det är så hela min analys har, det som min analys har byggt på, att jag har investerat för att vara så att säga fullinvesterad den dagen som börsen får för sig att vända uppåt för att få del av varenda procentsats uppåt som jag bara kan. Och det är precis det som har hänt, därav att jag har fått en sån exceptionell utveckling här under starten av det här året. Det är liksom ingen slump, utan jag ska inte säga att jag visste att det skulle bli så. Jag visste ju inte att det skulle ske just nu alltså. Men däremot så var jag ju ganska trygg med att det skulle bli en bra utväxling på portföljen när det väl vänder. Jag har ju gjort videos i början av året där jag pratade just om det, att det var det jag förväntade mig, att det kommer att bli en extrem avkastning, som jag kallade den videon, på min portfölj under året. Frågan är bara om det blir uppåt eller neråt, men att det kommer bli. Jag kommer inte följa index om man säger så, utan det kommer vara antingen kraftigt uppåt eller kraftigt neråt. Det är så min investering bygger på. Genom att jag använder belåning så blir det den risken i det hela så att säga, och möjligheten då. Men jag fortsätter som sagt med belåning. Jag tror att det finns mer uppsida i börsen, även om det kan komma hack då längs vägens gång. Men i alla fall, jag ska inte sitta mer och tjata om detta, utan 14,81% är alltså det nya dagsrekordet vad gäller en uppgång då. Jag kommer inte ihåg vad jag har för rekord neråt, men jag tror att det är någonting liknande. Det är väl en 12, 13, 10, 11, 12, 13% eller sådär, tror jag att det ligger på någonstans där. Det är ju inget rekord jag gärna vill slå. Däremot kan jag gärna slå detta då, möjligtvis. Men som sagt, jag bryr mig inte om enskilda dagar. Jag tycker det är fel fokus. Ska man tjäna stora pengar så ska man inte vara här och nu, utan då måste man blicka framåt så att man köper innan marknaden gör det. Så att man är med på uppgången när den väl startar, så att man redan äger aktierna då. Det är så jag resonerar och det är så jag agerar, och det är därför jag tänker ett år framåt i tiden.
Det här innebar ju såklart en väldig massa pengar också till mig, dels idag men också under starten av det här året. Så att du som prenumererar på min kanal på Patreon kan ju ta del av informationen där, så får du uttryckt i kronor också hur mycket det här handlar om. Och även USA-portföljen då, mina amerikanska aktier, som jag enbart har amerikanska aktier i, presenterar jag ju också där. Och jag kan väl säga som så att den amerikanska portföljen har utvecklats ännu bättre än vad denna har gjort. Även om denna har haft en extrem utveckling så har USA-portföljen haft en extrem utveckling. För att uttrycka det någorlunda milt. Ja, det är trevligt när det är. Efter lång tid av väntan och strävan under 2022 att få lite utdelning på strategin som jag har här. Trevligt, trevligt. Hoppas att det har gått bra för din portfölj också hittills i år. Idag gjorde det säkert det med tanke på den fina uppgången som var. Men hoppas också att det har startat bra överhuvudtaget under året. Tack nu för att du har kollat på den här videon och vill du så ses vi igen.